lyssnar jag på det. Så. Ska vi se. Vi tar bort detta så länge. Ska vi bygga. Så. Ska jag bygga ditåt. Sen har vi ramen här till nästa våning. Kommer det att bli tre våningar tror jag. En vind också. Vi ska se. Här ska jag då lägga taket. Blir det på den nivån där? Ja, det blir det. Det stämmer. Här ska vi lägga nästa tak då. Eller nästa golv till nästa våning. Men det blir ju taket till våningen under. Som sagt. Ups. Jep, så jag kom ganska långt ändå på den här ramen så att säga. Eller bygget, nu behöver jag fler sådana. Tar vi resten av dem. Ups. Byggde jag för högt. Jag tror det var Niklas E.S. server jag byggde något sånt här hus på. Mitt lite medeltidstema. Vi ska se, den ska ditåt, så. Man måste kunna komma upp här. Måste ta bort den också. Det är som temporary trappa. Sen ska jag då ha. Hur blir det nu? Den här är tre hög här inne. Då ska den vara. Jag vet inte om det skulle varit lite högre här. Ja, i och för sig. Jag måste markera ut de här stolparna på sidorna. Tar vi på varje sida. De ska vara högre än så här, men börjar med två blocks. Så, den ska väck. Sen ska jag ha marble. De har jag här. Då ska vi sätta så. Sen ska vi ha den så. Sen där. Hur blir det nu här? Vänta lite. Ja, precis. Sen blir det så. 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 Jupp. Samma grej här. Den blir så. Så, så. Så, så, så. På framsidan. Ska vi göra en sån här. Nej, det skulle vi inte alls det. Den ska kortas ner. Ska vi se. Så ja. Den ska vara lite mindre där. Den ska vi ta bort. Super. Då ska vi se på denna sidan. Ska vi ha en sån här också. Oj. Oj, marblet håller på att ta slut. Jag tror inte vi behövde så mycket sånt. Hur ska jag här nu då? Tar vi så. Okej. Super. Jag kommer behöva mer marble. Så jag, det är liksom, det är ju inte det mesta. Det är inte det materialet som jag behöver mest i husbygget. Så därför tog jag väldigt lite sånt. Men jag behövde tydligen mer ändå. Vi ska se, nu ska jag ha såna här på domma, tomma. Så. Samma sak på andra sidan här. Så här. Sen så här också. Varför var det två? Vänta lite här, nu har något blivit fel, vi ska se. Den är ju fel. Okej, hela den här sidan måste ha blivit felbyggd. Japp. Vi ska ha först och främst en sån där. Åh, herregud, nu har jag byggt fel här. Nu ska jag säga att den här ska vi flytta ditåt. Jaha, det var bara den som var ett block inåt. Kör man fel. Ja. Här. Kan jag ju ha då. Så den ska gå ut lite här. Ja, det stämmer.
Vi får sätta ut såna här så länge. Så. Glasspane hade jag här också. Det ska vi placera ut på de här. Oh shit, nu blir det en fel. Ska vi ha på de här som är tomma. Så någonting va. Kan vi ta på de här också. Nu har jag stort sett slut. Nej, de här hade jag mer utav. Vi ska se. Jag ska bygga upp den här lite. Den börjar på den nivån, ja. Den börjar där då. Och så en abort hit. Så. Sen ska den vara... ganska hög. Då är den ett block till där till och med. Så. Sen blir det precis de här måste ha en sån rad runt sig till typ. Det kan jag fixa. Nu ska jag ha ytterligare en sån här. Det är inget man kommer att se. Kanske på insidan. Nej, det kommer man nog heller inte se. Men det ska vara stairs. Oh shit, nu blev den fel. Brum, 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 upp. Dum, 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 upp. Så. Så ska den ena vägen runt hit. Gött. Whoop. Där flyr jag hela vägen ner till våningen där under. Ja, det här huset här inne är ju helt säkert. Så jag kan ju flytta in här nu om jag vill. Vi kan ju sätta facklor. Så blir lite belyst. Frågan är var jag ska ha trappa någonstans. Om jag inte ska ha en stege istället. Det blir ju lättast med en stege faktiskt. Så vi kan ta och göra en stege då. Då behöver man sticks. Så, nu har jag några sticks där. Gör vi några stegar. Så ja. En mus som har tryckt sig genom dörren. Vi ska sätta ut såna här. Blocks där, så. Vi kan ju ta stegen. Här kanske. Då ska vi ända upp ditåt. Ja, då kommer man så, ja. Mitt i gången där. Japp. Då kan jag ju ha lite chest och såna grejer här nere. Ni kan ju crafta nu så jag kan lägga in lite grejer. Vi har en large chest, vi har ju en i rummet. Eller i grottan här borta också. Kan vi lägga den... Ja, vi sätter den här in till väggen. Lägger in alla grejerna. Ska vi se. Så, den kan vi ha på mig. Släpper vi in musen. Eller råttan. Oh. Så. Kör vi den här klar, ja. Så. Nu ska jag ta värdiga saken här. Så vi kan ju ta allting. Tut, så mycket jag får plats. Så. Jag springer in här. Upp, lägger vi in allting. Upp, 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 upp. Och rända lite detail. Sen ska vi ta resten av grejerna. Jag tror vi kan slå sönder kisten till och med. Så ja. Vi får plats med de här grejerna också. Dutt, dutt, dutt. Oh, det var grejer där. Ja. Kan vi gå ut härifrån? Då ska vi gå in i nya huset. Så. Här kan vi sätta ut den andra kisten då. Vi kan nu ta det på andra sidan. Nej, vi tar det på denna sidan. Så. Tar vi en furnace där då.
Sen blir det en furnace. Det blir det in till väggen där också. Hade kunnat göra fler sådana. Vi gör en till så att vi kan få en vändningsage. Så på. Nu kan vi lägga in de här grejerna. Så. Det som är bra på sig är stensvärdet. Pickaxe. Byggmaterialet behöver jag. Så. Okej. Här uppe ska vi se vad som ska göras. Ja, precis. Jag måste bygga. Jag måste ha mycket mer typ marble. Jag måste ha mer marbleblocks. De hittar jag långt in i den grottan där då. Kan jag nå ett bröd utav de här förresten? Det kan jag göra. Det är något jag behöver. Tjur, tjur. Så. Sen nu ska vi ner där och skygga mer marble. Jag behövde tydligen mer utav det. Du. Slå i huvudet här hela tiden. Bum, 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 bum. Så. Nu ska jag in till eller längre in i grottan här och gå vilse. Ska vi se åt vilket håll det var. Det måste vara upp dit. Känns det som. Jep. Ganska lätt ändå att hitta in hit. När man har varit här några gånger. Så vi tar lite marble. Så jag har igen. Jag behöver inte så mycket till, men kanske behöver längre fram, så det är lika bra att ta lite marble. Marble blocks. Ja, 45, 6, 7 stycken, det ska väl räcka väldigt länge. Ska jag be mig tillbaka. Där var en råtta som var lite aggressiv. Och låg ju på dö här också. Klockrent. Nu måste jag skynda mig tillbaka. Jag har ju inte gjort en sängen, så dör jag så kommer jag ju spana väldigt långt bort. Kanske inte hitta tillbaka. Jo, i och för sig har jag koordinaterna, men det kommer bli väldigt jobbigt. Så jag måste hålla mig i liv. Jag har ju inte dött än i serien, vilket är ju ganska bra. Så. Ja, precis. Vi hade ingenting mer här av värde. Går vi in här. Nu behöver jag... Just det, jag har marble där. Ska jag placera ut dem här då och där. Ja, jag ska nog ha en sån här stock länge här också upp dit. Sen ska jag ha glaset här, så ska man gå upp där och kolla ut lite utsikt. Sen precis, nu ska jag bygga ännu högre upp. Har jag dirt någonstans så kan jag ha en temporary trapper. Så ska vi placera ut de här stockarna här uppe på. Så. Sen blir det stockar där. Sen blir det marble som vi har här. Ska jag bygga så här då? Ska vi ta en stock till på den och sätta dit marble där och sen tar vi en stock dit. Samma på denna sidan då. Där. Nej, det blev fel. Där ska vi ha en stock. Sen en marble. Så. Nu är den ju ett block högre än den. Den ska nog vara ändå längre inåt här. Vi ska ha marble här också.
Sen ska vi ha socker här. Så ja. Hur ser det blev? Precis. Vi ska ha likadant på den där sidan. Med lite andra. Nu ska vi se hur det blir. Nu kommer jag inte ihåg hur jag byggde på förra. Men vi sätter ut de här då. Så här. Så bygger vi den inåt så bara. Sätter vi den så. Och sen blir det de två också. Ligger det i samma höjd? Japp, super. Nu behöver vi ha ett material till och det är stone stairs. Det behöver jag riktigt mycket av. Jag behöver riktigt mycket stone stairs. Jag har inte tillräckligt med sten till det tror jag. Så jag kommer att få hugga sten väldigt mycket. Jag har lite sten här, lite där. Det var nog allt det där. Jag ska se, här har vi denna. Så ska jag crafta. Såna. Behöver mycket mer än det där faktiskt. Så. En stack och fyra styckna. Det är en bra början. För nu ska jag bygga taket. Dirten, det kan vi inte ta slut. Nej, jag tänkte väl. Dirt-tappor kunde man ju de lagt till. Fast det känns lite orealistiskt. Den ska ut ditåt till och med. Så. Men i alla fall så ska jag ha sån här också. På denna. Kommer jag på. Så det kan jag ju börja med. Se om jag får ut ett block. Nej. Nu tar jag det till sist då. Ska vi se. Så tar jag dirten. Där. Ska vi bygga upp den lite. Kan jag lätt placera dem så. Och det kommer nog bli lika lätt på nästa sida. Nej, det blir det ju inte. Bygga ut den också. Ska jag ha den där och den där. Så. Och de sista. Nu kan jag fortsätta med den här sidan då. Blup, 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 shit, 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 shit. De är fel. Nej, de ramlar ner. Så ska den bort hitåt. In till väggen. Och likadant på andra sidan då. Bjum. Där. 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 Oh shit, den blev fel. Så. Ska vi fortsätta bort dit. Så någonting. Super. Vi ska se hur det blev. På utsidan. Tappa lite grejer. Var det något mer på denna sidan jag tappade? Ja, det var en sån. Ja, helt okej i början här på huset faktiskt. Sen ska den fortsätta upp dit. Man får plats med ganska mycket i sånt här hus som man typ kollar här. Ganska stort rum och sen ganska lika stort här eller lite större till och med. Och sen kommer det vara en vind också. Så jag kommer få plats med maskiner och grejer i det här huset. Så jag ska nu ha dem på övervåningen. Så jag tror det här är allt för det här avsnittet. Så tack så mycket för att ni kollat och hej då.